glans av din fegring. Drømmer med vingesus under åsia, tänd dina vita ljus, Sankta Lucia. Drömmar med vingesus under åsia, tänd dina vita ljus, Sankta Lucia. Hej, mitt namn är Kajsa Sundqvist. Jag är 19 år och kommer från Korsholm. Lucia är för mig någon som utstrålar självförtroende, och att tro på sig själv är någonting som jag tycker att Lucian ska förmedla åt barn och unga idag. För det behöver vi mer av, just att vi vågar tro på oss själva, för att då så finns det inga hinder för vad man kan lyckas med.